har vi börjat här kampa för deluxe den här gången. Så gör vi det som man ska. Och elden är igång. Så att vi ska börja montera in allting och så. Det blir bra. Får vi lite eld också här. Ja. Underbjud. Är ni nöjda? Såg du några rådjur idag, Gabriel? Nej. Så pappa några? Såg jag inga? Nej. Okej. Okay. Är du säker? Okej. Okay. Helt ärligt, jag har inte kollat. Är du det? Och framförallt bara skog, skog, skog. Hur går det där inne? Bra. Det går där. Ah. Det är sånt där den bränns helt. Mm, det kommer bli asgott. Sen vi kan få till ännu bättre. På något sätt så. Och så gör vi så här. Så. Underbart. Människor på mat. Och sen är korven snart färdig. Åh, det ska bli så gott alltså. Och sen ska vi ut på jakt lite. Se vad vi hittar. Ja, min lille pojke. Ja, detta är livet. Har ni inte provat det, gör det. Detta är del 2 i campingen hos för mig idag. Hur jag lär mig. Korven som jag gjorde. Så jävla god. Nu så jag god. Många måste bli varm. Det är kallt idag. Blåser. Ja, det är hemskt. Nu ska vi ut i skogen. Jag tar ut väskan med vapnet här. Nu drar vi. Se om vi hittar någonting här ute. Inte säkert. Men så, ni ser helheten på campingen. Ska ni se hur jag har gjort. Så här ser det ut då. Se om hunden ska med och jaga också. Ska vi gå och hitta rådjuren, Gullan? Var är de? Var är de? Yes. Ska vi gå och söka? Ska vi? Ska vi gå och mysa? Ja, det gör vi. Men då drar vi lite på jakt då. Ska vi det, Gullis? Så, ved då. Lite fusk. Vi har ju inga vildsvin överhuvudtaget. Alltså, det måste vara strögrisar för att... Alltså, den här bökningen som har skett här inne. Jag vet inte om ni kan se det på ett bra sätt, men... Det är helt uppbökat här, om man jämför med. Så... Vi ser själva. Jättemånga sådana grupper. Och detta är då på jättemånga ställen här i den här skogen. Det finns säkert nu. Det är säkert strögr. Då blir det ju hind. Åh gud, nu har vi varit och jagat ganska länge. Blir det kallt så ska jag in och värma mig. Sätt igång en ny brasa här. Ja, med skorna. Åh, jag vill komma in. Ska vi dricka lite kaffe? Stoppa in allt det. Har jag värmt upp va? Jävlar, du tittade på mig. Skönt.
har jag satt igång elden så vi får lite värme här. Ja, med skorna kan de stå bara ute och bli lite torra. Ja, så skönt. Så. Ja, hunden är helt slut. Ja, den är en. Här ska jag hoppa in. Är den öppen? Nej. Är den öppen? Här ligger de utslagna och vilar. Trötta som få. Här är Gullan. Hon är trött också. God morgon, god morgon. Nu är vi trötta. Eller? Utvilade. Dricker vi lite kaffe här. Vill ha lite. Är det gott? Är elden igång fortfarande? Mm. Ah, skönt. Den håller på där ute fortfarande. Vad har vi kvar på elden? Kanske en cirka en 20 minuter. Ah, sen får vi gå och hämta ved. Karina ska jobba idag. Lite marshmallows är alltid gott. Det måste vi ta. Ja. Nej, naturen är för god. Gott. Tältare. Nu har vi vaknat och är ganska trötta och hungriga. Så nu ska vi laga lite bacon, lök, champinjoner. Nu har vi ingen mer teröd kvar, så nu får man köra det här gamla old school. Ved som vi har kapat här, vi hittar till slut en torkad björk. Tog vi den. Och så har vi kapat lite ved till oss till natten. Vi ska nog sova över här inne. Vi får se. Vi har fått klara oss i alla fall. Mat och... Och sen har vi tur så skjuter vi något, så klarar vi oss ännu bättre. Är du hungrig, Gabriel? Nej. Är du mätt? Jag är mätt. Du är mätt? Bra. Du har fått mest mat idag. Ja, det är en underbar dag. Tar väldigt mycket på krafterna, kan jag säga. Att vara ute i skogen och göra allting på det gamla sättet. Men det ger en respekt till livet när man kommer hem och så fattar man hur bra man har det. Ja. Det är inte lätt att vara människa. Det gamla. Så man får ha lite respekt för flyktingarna ändå som har det dåligt i utlandet, måste jag säga en gång, för att tänka att de lever i tält, alltså där det är minusgrader. Och de har ingenstans där de kan göra som vi, får med oss det vi vill ha. Exakt detta för att klara oss. Så att, ja, jag vill bara säga det. Skitjakt på er. Gått med lite mat. Det börjar bli kallt. En brasa. Alltså livet är underbart. Idag har det faktiskt varit dåligt med rådjur, måste jag säga. Men det är... Ja. Kommer man ut och kampar så är det inte så lätt. I alla fall runt omkring sig här kommer det ju inte finnas några rådjur, tänker jag. Men... Nu har vi inte haft tid att gå in jättedjupt i skogen, utan vi har gått inte så långt ifrån oss campingen. Då har det varit dött, va? Men det finns spår och spilling. Det har det funnits väldigt mycket. Så att, ja.
Det börjar snart bli natt här, eller kväll. Så solen kommer gå ner. Så får vi se om det händer någonting här till kväll. Vi ses, hej. Då avslutar vi. Precis gått tillbaka till bilen med alla saker och så. Det tog cirka en halvtimme att packa ner allt och ja, få tillbaka till bilen. Så jag ska bara kolla här en sak så kan ni få följa med. Man vet aldrig, men i den här tiden kan man se något rådjur här på markens utgång, om man säger. En gata in här. Och där brukar man faktiskt se dem springa så. Jaha, man kan säga. Sett väldigt små rådjur. Men. Jag vet inte tiden än, men solnedgången är om en halvtimme. Jag ska säga klockan. Ja, jag kanske inte. Timme till. Det var nog snabbare än vad jag trodde. En kvart tog det att packa ner allting. Inte en halvtimme som jag sa sist. Klockan. Så då är det cirka 45 timmar kvar. Jaja. Då vet vi att det finns vildsvin här. Så i alla fall sådana strögrisar som man kan faktiskt kanske lägga upp en åtel om man vill. Det är tack för att ni följer mig. Kommer vi hem. Så jag har gjort en liten röra här. Crispy bacon, lite gott smått, allt möjligt här. Och medan jag var och kamp och jagade med familjen så har jag haft denna i ungefär 27 timmar nu. Så kommer det ut. I en sous vide, en sån här 68 grader. Och den maskinen. Så detta är det sista jag gör med den nu här. Och sen kommer det bara att bara falla sönder. Det är väldigt, väldigt gott nu. Och det här. Mm. Och det, halva in där. Och halva kan man förtära på ett annat sätt. Åh, det blir så jävla bra. Nu ska ni få se här. Bara se hur mört det är. Och så bara upp. Oh, titta här. Upp. Alltså det är så mört. Åh, oh, gud vad gott. Så mycket tar vi till det. Mm. Bara gömma så här lite. Åh, oh, shit alltså. Mm. In med detta här. Mm. Och nu med alla de här smakerna så bara rör om här. Mm, mm. Oh. Oh, det är inte sant alltså. Vad gott. Oh. Som avslut då på dagen. Dags att, ja, självklart julmust. Gnäll lite, det är för fan jul. Åh, ja. Dags att äta. Tack för allting. Följ mig. Hej, hej.